Tjena allihop! Idag sitter jag här med Peter Wallsten. Tjenare. Och vi ska spela lite fotboll. Yes, Football Manager. Football Manager Classic 2014, va? Yes, det är bra. På PS Vita. På PS Vita, ja. Så egentligen vi ska inte spela så mycket fotboll, utan vi ska snarare se till så att de spelar ordentligt. Precis, vi ska hålla koll på våra spelare. Så. Vi har valt Tottenham som lag. Ja. Det var ju oväntat. Kanske inte. Men som du ser här, lite frustrerande med touchknapparna. Det är inte riktigt. De är inte så jätteresponsiva. Men hela spelet körs via touch, det var alltså. Yes, det finns inga. Det är ju rätt skönt faktiskt. Yes, vi har spelat lite. Håvard. Håvard Nordtveit. Jag har spelat lite träningsmatcher innan säsongen. Ja. Och jag märkte att jag behöver en mittfältare, central mittfältare och en vänsterback för att. Du tar en jävla norman. Första bästa norrmannen. Han är ju så jävla grymt namn också, Håvard. Håvard. Så nu väljer jag att min sportchef ska göra allt han kan för att göra övergången. Mm. Det här ser ju lite annorlunda ut jämfört med vad som är PC-versionen eller. Det är classic-versionen här, så det är lite en nedbantad version av det som finns på PC:n. Men har du känt dig begränsad och så? Något speciellt? Ja, man känns sig riktigt begränsad, speciellt innan och Luke Shaw ska ta det som helst back. Så att han innan och i matchen att man kan inte göra något. Man kan inte ha snacka med spelarna så här, motivera dem på något sätt. Ja, för det var ju någonting de introducerade 2013, va? Eller var det 2012? Mm. Det var något sånt. Och det går inte heller att ta och snacka med laget som här. Eller prata med ledarstaben. Man känns ganska begränsad faktiskt. Ja. En grej som jag gillat till den här versionen är att de har lagt till att man kan lägga till en klausul att man när man köper en spelare kan man göra återlånlängd. Okay. Man kan låna ut spelaren igen till samma klubb som man köper den av. Aha, okej. Okay. Ja, det finns det på de andra. Det är en klausul jag inte har sett innan. Det är nytt för i år. Ja. Jag har inte spelat Football Manager 2014 faktiskt. Mm. Så 2013 var senast jag spelade. Men det här alltså Football Manager, det är som rena jävla knarket ju. Jag vet att om jag väl börjar med det så sitter jag ju fan en vecka och gör ingenting annat. Ja, det är helt sjukt vad tidskrävande där. Ja. Jag själv tog upp tummen illa i för allsvenskan. 375 miljoner vill de ha. Hur är det? Tog du upp Tommy Lilla? Ja, jag tog upp Tommy Lilla i att tog upp i allsvenskan. Bra jobbat. Jag tänkte, jag drog ju ner iPhone-versionen. Ja. Och den var ju jävligt bantad. Man säger som så. Men den var även bantad på lag och ligor och sånt. Hur är det här? Har alla lag och ligor och spelar oss. De har alla lag och ligor som det finns i PC-versionen. Men man är begränsad till att man bara kan spela. Man kan bara ladda 3 stycken ligor på en spaning. Okay. Tidigare på PC-versionen kommer du ladda hur många ligor man vill. Ja. Men här är den bara 3 alltså. Så hård gick inte, så tar vi. Är det en svensk version av Schneider? Schneider-liv. Borgan. Morgan Schneider. Morgan Schneiderlin. Ja. Hur fan sportchef. Ska du byta ut hela laget eller? Ja, jag tänkte det. Men har du inte att välja mellan? Den där menyn som studsar upp och ner hela tiden är under laddningstiden.
under laddningstiden och så i huvudmenyn så man har bara fortsätt-knappen längst upp till ja. höger som du ser. Och så kan, om man trycker på right trigger så kommer det ner en neddroppningsmeny okay. med hela alla menyer. Men de skulle ha touch-knapparna större, för i alla fall jag med klumpiga fingrar blir svårt att och träffa rätt ibland. Finns det inte någon inställning då så man kan göra det? Typ, nej, det finns, typ som att man får stora knappar på telefoner och så här för blinda eller halvblinda. Ja, jag har inte sett någon sån inställning. Jag kikade lite tidigare. Men jag har inte sett någonting. Tyvärr. Varför är det lås på de dagarna? Jag vet faktiskt inte. Vad fan, Peter? Ja, det är en grej. Det var en väldigt bra fråga, faktiskt. Jag noterar att du inte är så mycket för utdragna förhandlingar. Jag drog ner lite lön och så drog jag upp agentavgiften. För då kanske agenten bara, ja men ta det. Ja. Det blir skit. Kör på väg att skriva på. Ja, bra. Bra. Skitbra. Fick en vänsterback. Ja. Den kostar 300 miljoner. Det är lite kraftigt, men... en år gammal underbarn. Ja. Rekordvärvning. What trophy. Jag tänkte... Hur ser det ut? Alltså, just den här biten utanför matcherna och sånt. Hur tycker du det fungerar överlag? Alltså, utöver att man... att det blir lite svårt med att komma åt rätt knappar ibland. Ja. Men visst, sånt här. Det är inte lika mycket mediesnack som det är i fullversionen. Ja, för det är skitmycket mediesnack ibland ju. Men jag gillar det. Ja, jag gillar också det i början, men jag vet att jag blir rätt trött på det sen. För att det är liksom samma frågor om och om. Ja, det är sant. Men just så här, taktikskapen. Och den är inte jättebra faktiskt. Okej. Okay. Så... det är svårt att göra egna taktiker. Faktiskt. Okej, okay, det låter konstigt. Men det... för det, jag menar, det är ju ändå en rätt viktig del utav... ja, precis. Men det var... alltså, det går att göra egna taktiker, men det är för krångligt. Så det tar tid. Ja. Det är mycket simplare med PC-versionen faktiskt. Ja. Jag tänkte säga till er som inte har spelat Football Manager, alltså de som jag har spelat, de har ju massor med scouter över hela världen som sammanställer spelarrapporter och scoutar dem och så. Och den själva den databanken de har med spelare, den visar inte all information i faktiska spelen, men det är fotbollslag också som använder deras databank för att kolla på spelare runt om i världen. Bland annat Everton vet jag har licens för det där. Ja. Så att de kan scouta via deras motor. Så pass jävla bra och realistisk är de. De har ju scouter till och med i division 2 i Sverige. Så jag har inte kolla vilka spelare som är de har så pengarna de lägger ner på scouter. Det är ju helt sjukt. Jo precis, men det är ju därför det också är så bra. Ja, verkligen. Ska säga, försnack. Liverpool ställs mot Arsenal. Ja. Så Hampton till Chelsea. Jag möter Crystal Palace hemma första matchen. Men det borde väl gå vägen, eller? Ja. Fast jag vet inte, jag förlorar nästan alltid mina första matcher i serien. Ja. Svindrigt. Det som är lite tråkigt är att de inte har... de har inte rättigheterna för namnet på Premier League, så den heter så här Premier Division. Ja. Och då har de inte heller rätt spelschema. Som de har i många andra ligor som Serie A och Liga BBA och Championship. Jo. Det kan ju tänkas som en liten grej bara, men... mm.
Men jag vet att de försöker ju få så mycket licenser som möjligt. Vänta, nu kan vi säga, jag vill säga lite taktik. Här kan jag i alla fall välja, jag ska slå hörner. Frispark. Ser man här hur bra de är på dem. Ja. Och så är det ganska viktigt att tänka. Det är ganska bra att tänka också vilken fot de är på. Från vilken sida de ska slå frisparken. Ja. Kaptener ska man helst inte byta. Nej, det ska man göra precis innan, eller så långt innan säsongen börjar i så fall. Annars så blir det väldigt dålig moral i laget. Ja. Wallsten debuterar som mål. Yes. Så nu börjar vi närma oss säsongstarten här. Ja. Första matchen med säsongen. Det är spännande. Ja. Det ska bli kul att se hur det ser ut. Jag ser faktiskt fram emot. Mm. Bara för att, istället för att se den själv. Jag kommer ju ihåg när Football Manager gick över från att, alltså först var det ju bara textbaserat. Och sen så hade de grafiska matcher så att man såg typ, alltså i 2D så det var bara en sån här plupp som sprang runt med bollen. Och sen så gick de ju över till 3D så man faktiskt ser spelarna som människor och allting. Ja. Det är ju jävligt mycket tycker jag. Det känns lite som första 3D-versionen av det här spelet. Ja. Men jag vet, jag hade Premier League Manager 97 tror jag. Eller ja. Något sånt. Som jag spelade. Och där hade de ju redan, alltså inte 3D men 2D så att man såg spelarna med boll och allt. Mm. Vet du, hade David Beckham på fodralet. När han spelar i Manchester United. Alltså, det var det igår nästan. Alltså en grej som är lite irriterande också, att på PC-versionen så står det ju bredvid namnen hur många procent det är de har, alltså hur deras hälsa. Ja. Men man måste söka i menyn i det här spelet, söka runt dropboxen här till vänster. Ja. Det är också som en liten grej, men det har stört mig lite grann. Oj, vad var det? Så händer nu. Fan, jag. Ja. Ja, det var jag. Ja, jag var. Ibland kommer man bara in på såna grejer utan man jo, trycker på. En assist i intertävling. I intertävling. Vi ser. Lite skadade spelare också. Som skadade sig under. Ja. För säsongen, tror jag. Sånt är alltid kul. Okej. Okay. Är det dags? Oh shit, fuck. Jag glömde lägga in. Glömde Luke Shaw. Nu på väl. Min ny video. Jag vet inte ens vara med på bänken. Nej, min 300 miljoner själv. Vi kan säga att de var trött från resandet. Okej. Okay. Här har vi spelet. Jag ser att de här ränderna inte är riktigt man spelar. Jag brukar ofta se illa långt sammandrag för att se vad som händer i matchen. Ja. Rött kort kommer. Ward, vad fan är det? Jag gillar att de har 3D ändå, men just det känns. Vissa kameravinklar känns väldigt laggiga. Men det är väl bara här? Jag menar PS-versionen händer inte det. Det där måste ju varit offside. Nej. Ja. Tänk väl han stod fan bredvid. Attan. Soldat, för helvete, jag lugnar dig. Ja. Måste stå på rätt sida. Här står det de senaste 5 minuterna hur bollinnehavet ser ut. Ja. Just den där knappen är svår att trycka på. Du kan gilla utnyttja kanterna och passa till ytor. Ja. Tycker jag brukar funka bra. Spela. Ja, jag brukar ändra det lite beroende på hur matchen ser ut. Mm. Jag brukar köra rätt offensivt också. Ja.
Det är en grej som är väldigt offensivt också. Som det är sånt lag. Kan du vänta? Det är bra att de har kvar de här inställningarna från produktionen i alla fall. Ja. Vi ser vad händer med. Grymt inkast. Ja, det var en bra höjdpunkt. Ja, precis. Vänta på nästa höjdpunkt. Tror jag kan det vara. Spänningen är olidlig. Ja. Jag har ganska mycket bollinnehav i alla fall. Men det har inte varit några stora målchanser än, förutom offside-målet. Oh, Soldado! Han verkar giftig då. Nu när, i alla fall när han står på rätt sidan. Stödlinjen. Ja, precis. Jag är taggad. Men deras målvakt var mer bra där. Ja. Jag tror det är Sigurdsson eller Eriksson som lägger. Jag ser inte riktigt. Eriksson där. Mm. Skärmen blir lite mörk efter ett tag. Om inte då. Om man inte trycker på den. Ja, energisparning. Han är bara en Gylfi. Yes. Gylfi Sigurdsson, han är från Island. Ett jävla namn. Ja. Var riktigt bra faktiskt. Gylfi. Fått en liten smäll men borde kunna köra vidare. Ja. Man får hålla ut. Jag styr mina med piska. De kommer inte gå ut från, de måste krypa ut. Det är rätt. Men även då så... ett mål eller två. Jag tyckte på det. Borde göra ett mål eller två. Undra med målknappen. Ja. Uppenbarligen. Det är bra, man får så här tips. Ett mål eller två borde vara bra. Så trycker man där, ja, då blir det mål. Ofta. Det var inte svårare än så. Jag tycker nästan det borde vara straff på Soldado där. Ja, kanske guldkort på filmen inte. Men 1-0 hemma i premiären, det känns bra. Ja. Efter bara halva matchen. Men det kan smälla till rätt snabbt, faktiskt. Jag vet, jag har lett så här 2-0 med 80 minuter kvar. De har bara stängt i träd. Eller om 1-80 spelade de inte. Det ser så sick här. Så, nu gör de mål. Så gjorde de mål. Jag såg det inte. Nej. Jag har kollat statistiken. Kamma. Det är alltid så här med Tottenham på riktigt också. De håller ledningen i 30 sekunder. Så det är ganska verkligt. Och så ser det ut, det känns som att det är 10 FPS som spelet körs i. Ja. Visst är de här kameravinklarna. Jag såg oss efter första målet så laggade till. Ja. Två klara målchanser. Bara ett mål. Ja. Ja. Nu har han gnällt för mycket den där Dembele. Ut med min jävel. Byt in Sandro istället. Lite tyngre mittfältspelare. Kul att bli utbytt i 38 minuter. Men det kan vara bra också att göra en ny eller någon på en smäll. Annars om det fortsätter så kan det bli en större. Men om de bara... och gråta lite för att kunna fortsätta. Ja. Men ändå professionella fotbollsspelare ska tåla lite grann. Nu får jag betalt för helvete. Får bra betalt för. Du fick Lamela en liten smäll. Ja, han klarar sig. Ja. Som här i halvtid i, på fullversionen. Det på vita versionen kommer inte göra särskilt mycket. Kan du inte säga någonting heller? Nej. Man kan bara se matchstatistiken hur det ser ut. Ja. Och hur bra spelarna gjort ifrån sig, gjorde passningar och sådana grejer. Men annars på fullvisionen, då kan man ju ha lagsnack här och få upp moralen. Kanske säga om man ska köra mer offensivt. Och... ja. Så det är lite tråkigt.
Alltså den där knappen är lite omöjlig att trycka på. Ja, bättre in på det här i alla fall. Se vad vi ska ta. Svepande inlägg kan vi testa. Det är ett nickmål. Men då... stressa motståndare också. Ja. Ska vi se. Det känns som att man har, att jag har lite... längdövertag. Jag vet inte hur långa spelare du har. Fast du har inte särskilt bra overall betyg på dina spelare. Nej. Man ser ju hög. Det är ingen som har över 7. Ja, nu har jag Christian Eriksson 7 i alla fall. Ja. Men 6,3, 6,4. Ja. Fast det är bedrövligt. Det är början av säsongen också, det tar ju tid. För de att spela ihop sig och sådana så. Verkligen. Så man får lite tips där i droppmenyn. Det är från din assisterande va? Ja. Nej. Tror jag inte sköt. Ja, men det var våldtog han då. Ja, man får lite tips från assisterande. Det är sånt som man kanske inte alltid ser själv. Att det kan vara bättre med mer boll innehav för att få mer press i matchen. Och den dag passar lika bra till dag. Men det här är en football manager i alla fall. Ja. Soldado! Missar han. Satellit. Mm. Jag vet inte, alltså charmen med football manager är ju att... man förstår ju först det när man själv spelar. Mm. Nästan. Ja. Det är lite svårt bara att säga vad som är grejen med det. Det är bara så fruktansvärt beroendeframkallande. Mm. Framförallt... tidskrävande också ganska. Ja, och alltså det är ju en simulator. Alltså en manager simulator kan man säga. Precis. Så man spelar inte matcherna själv utan man gör bara ändringar. Ja. Ge bra förutsättningar för sina egna spelare. Mm. Oh, då nu smäller. Uff. Nu är det grötigt. Jävlar. Jag tror alla mina spelare stod ja. Bredvid varandra. Ska vi kasta igenom byten kanske? Se vem som har dålig hälsa. Gylfi var lite trött. Kan vi spela in Aaron Lennon där? Jag vet ju även, alltså folk som inte är så jätteintresserade av fotboll, alltså inte superintresserade, men de har ju också spelat där en hel del, alltså kan fastna det. Så det är ju inte bara för så här hardcore fotbollfans. Jag verkligen inte. Och man lär sig ändå mer om fotboll av att spela där. Ja visst. Och tycker man att det blir också frågan, tycker man att det är för mycket alltså saker att hålla koll på och så här så finns det ju så att man kan göra så att vissa saker sköts utav datorn, till exempel ekonomi och sådana saker. Hur ser du på den här? Okay. Det går inte att ställa in så mycket alltså att ens ledarstab hjälper en. Mm. Det går ju på PC-versionen som att andra tränaren har koll på träningsmatcher och slutförvärvningar och sådana grejer. Ja. Men det finns inte det i Football Manager Classic tyvärr. Ja. Så det är lite nedbantat från PC-versionen. Ja, det är ju synd faktiskt. För att det är en sån sak som... alltså det här går ju ändå till mer casual publik va? Mm. Det hade varit bra om det hade haft. Precis. Det är som lite, det är som lite snabbare spel, man det mest grundgrejen, det är inte den fullständiga manager
upplevelsen som PC-versionen har. Ja. Men en grej som är ganska coolt är att det här spelet har crossplay. Okej. Okay. Så att man kan... man kan bara ladda upp i huvudmenyn, ladda upp till internet, sparfilen, och så bara ladda hem den direkt från Football Manager som man har på Steam. Aha. Och så fortsätta där man var. Det är faktiskt riktigt ballt. Mm. Det funkar, det gick lite snabbt också faktiskt. Okay. Så att om man sitter och spelar och så ska man iväg med tåget eller någonting någonstans. Då är det bara för över på biten och så fortsätta spela. Men det är bara något man kan göra om man spelar ensam, va? Inte som kör. Det funkar inte. Det är inte det enda det classic-läget. Det finns det classic-läget på datorn också. Så det är inte den där fullständiga upplevelsen. Aha. Som har släppt på senare år. Man är begränsad till 3 ligor. Och nej, just classic-funktionen. Ja. Men jag tycker det funkar ganska bra ändå. Även om kanske grafiken inte är den bästa. Men det är ju ett riktigt bra spel. Det är en massiv databas. Nej, det är så bra. Jag är imponerad nu. Men det här matchresultatet kanske så bra ut för dig. Nej, verkligen inte. Det är ändå Crystal Palace. Det är ändå ett lag som ska vara i botten och så. Ja, precis. Jag är ju ett... Och jag är ju ändå ett lag som ska vara längst upp. Enligt dig. Enligt mig. Ja. Men jag fick min bästa målvakt skadad i början av säsongen. Men jag vet inte. 4-4. Jag tycker du inte är bra nu för att fortsätta på det här, Peter. Så vi håller upp här. Typ. Ja, jag tycker vi... Vi har nog visat det mesta som går att göra. Tack för att ni tittade. Powergamer.se. Vi ses nästa gång.